Hej! Vilka exponenter får dessa 10 potenser? 10 potens betyder att basen är 10, som vi ser här, 10, 10. Finns inget annat än 10, så alla är 10. Och 10 är väldigt enkelt att räkna. När man har 10 här och 10 här och så tittar man här, så har man multiplikation, gånger. Om det är gånger, här är gånger, multiplikation. Men här är dela med och här är dela med. 2 olika regler för gånger, multiplikation och division. För multiplikation, om du har samma 10 här, vad gör man? Man skriver bara en 10, inte 2, en bara. Och så tittar man här är 3, här är 5. Då säger man 3 plus 5. Och hur mycket 3 plus 5? Det är 8. Då blir det 10 upphöjt till 8. Så blir det. Samma sak. B. Vi har 2 stycken 10. Vi skriver bara en av dem. Sen tar vi den här 5:an. Och eftersom det är minus, då blir det 5 minus. Om det ingenting betyder plus. Om jag inte ser tecken betyder plus. Om jag ser tecken minus, så skriver jag 5 minus 3. Så skriver jag här 5 minus 3. 5 minus 3. Och hur mycket är 5 minus 3? Det är 10 skriver jag. 5 minus 3 det är 2. Så blir det 10 upphöjt till 2. Så. Och exponenter för dessa. Ja. Så här blev 8, här blev 2. Här, när det är dela med, jag skriver bara en 10 igen. Men den här gången när det är 7 och 3, jag kan inte addera. Det är inte plus, det är inte 7 plus 3, utan det är minus. Trots att det är plus här framför, men jag skriver minus. Om det är plus här skriver jag minus. Om det är minus skriver jag plus. Tvärtom. Då blir det 10, 7 minus 3. Så jag skriver 7 minus 3. Och hur mycket är 7 minus 3? Lika med 10. 7 minus 3 är 4. Då blir det 4 exponenter. 4. Här är också dela med. Då skriver jag bara en 10. Igen 7. Men den här gången, eftersom den är redan minus, då blir det plus. Tvärtom. 7 plus 3 och blir 10 upphöjt till 10. Så jag vet inte om man har, vad ska man skriva här faktiskt. Jag tror att de kanske bara menar att man skriver 8 till exempel här. Eftersom det blev 8, 2, 4 och 10. Kanske så. Inte till basen också. Så jag tror det. Beräkna. Först kanske tittar jag bara på 8 delar med 4. Jag tittar inte här, som om jag inte har. Om jag har 8 delar med 4, vad blir svaret? Det blir såklart 2. 8 delar med 4, 2. Nu går jag och tittar på det som är bredvid. Så jag tittar bara på den här. Eftersom det här är samma som jag hade i första sidan. Så, och det är dela med. Då skriver jag en 10 bara. Och sen tar jag den här minus 4. Och eftersom här är plus 7 blir minus 7. Vi så att vi ändrar tecken. Inte för det första utan bara för det som är
i nämnaren. Då blir det minus 4 redan och minus 7. Så blir 2 minus 4 minus 7. Lika med, jag skriver 2 igen. 2 gånger 10. Hur mycket är minus 4 minus 7? Det blir minus 11. Så, slut. Det här är svaret. Beräkna. Så 2 10 minus 11 är här. Men jag måste veta hur jag gjorde. Så om det är dela med division, så tar jag den här som är här, ändrar ingenting och tittar här om det är plus. Plus betyder om det man inte ser något tecken betyder plus. Då blir det minus. Jag gör tvärtom. Om jag ser ett minus där, då blir det plus. Så det där blev så. Och sen 8 delat med 4 är 2. Den här 2. Beräkna. Det där är väldigt enkelt. 10 upphöjt till 3 upphöjt till 3 betyder 3 gånger 3 gånger 3. 3 gånger 3 är 9. 9 gånger 3 27. Om jag inte kan skriva så, då går jag till miniräknaren här och tar jag 3. Här 3 och sen går jag till, det finns x upphöjt till 3. Då tar jag det här och så får jag 27. Om jag inte har det här, då skriver jag 3 gånger 3 gånger 3, 27. Den andra betyder minus 2 gånger minus 2 gånger minus 2, 3 gånger. Så om jag använder miniräknaren, jag gör så här. Jag skriver parentes så, och kanske minus och 2 och parentes. Sen går jag hit upphöjt till 3, då blir det minus 8. Minus 8. Om jag inte har miniräknare, vad gör jag? Jag skriver minus 2 gånger minus 2 blir plus 4. Eftersom minus gånger minus är plus. Sen plus 4 gånger minus 2 igen. Alltid plus gånger minus blir minus och 2 gånger 4 är 8. Då får jag svaret, samma svar. Och sen 8 plus 5 upphöjt till 2. Jag skriver 8 igen. 5 upphöjt till 2 betyder 5 gånger 5. Och 5 gånger 5 är 25. Och hur mycket 8 plus 25? Då blir det 33. Svaret är 33. För C. Så 33 måste jag skriva här. D. Först skriver jag igen bara 5 gånger. 2 upphöjt till 3 betyder 2 gånger 2 gånger 2. Och det är 8. 5 gånger 8 är 40. Det andra. 16 minus 4 gånger 3. Jag skriver så här. 16 igen. Minus 4 gånger 3 är 12. Och upphöjt till 2. Sen tänker jag, hur mycket är 16 minus 12? Det är 4 upphöjt till 2. Och 4 upphöjt till 2 betyder 4 gånger 4 och det är 16. Då skriver jag 16 här. Är 16. Ja, de andra också skriver jag svaret. Det här är svaret. Beräkna. Först tittar jag på de här ensam. 5 gånger 3. Hur mycket är 5 gånger 3? Det är 15.
Sedan tittar jag på 10 upphöjt till 4 och 10 upphöjt till 3 gånger. Jag skriver bara en 10 och här är 4 plus 3, det blir 7. Så. Men när jag tittar här, jag har inte 15. Det är lite svårt här. Jag har 1,5. Om jag skriver 1,5 så då måste jag göra den här en mer. Så eftersom jag gjorde eftersom den här 15 blev 10 gånger mindre, den här måste bli det här hela måste bli 10 mer liksom. Det är lite svårt att förklara hur det är, men om jag skulle skriva 1,5 här, då måste bli svaret så här. Lika med 1,5 och 10 upphöjt till 8. Så då blir det här. Eftersom jag la komma här, då måste jag öka det här med 1. Skriv följande utan 10 potens betyder som vanligt. Och det här betyder 5 betyder 5 nollor. 1, 2, 3, 4, 5 som vanligt. Så. Och det här betyder 0, eftersom det är minus. Då blir det 0,01. Varför? 2 eftersom jag har 2 här. Om det hade varit minus 3, då skriver jag här 0,001. Men eftersom det är minus 2, då har jag bara 2. Så 0,01. Och det här är 9 nollor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så. Och så skriver jag här resultatet. Ja. Dra och släpp från vänster och höger. Det där är väldigt enkelt. 10 upphöjt till 3 betyder 1000. Har jag 1000 här? Ja, 1000. Så de är så här. 10 upphöjt till 6 betyder 1 miljon. Ja. 10 upphöjt till 9 betyder 1 miljard. Så 1 miljard. Och 10 upphöjt till 2 är ju 100. Så här är 100. 100. Så här finns 100. 100. Ja. Då var vi klara. Jag hoppas att det är lite bättre. Så det är bara att man lär sig namn på de här. Vilka? Ja. 3 här betyder 3 nollor. 6 nollor, 9 nollor, 2 nollor. Och alla vet, 2 nollor betyder 100. Så dra och släpp. Ha det så bra.